håller på med. Det är väldigt kriminellt. Så försök med något originellt. Hitta ditt dig, hitta ditt dig. Gör inte som mig, bara hitta ditt dig. Det blir mycket mer kul för dig att göra en helt egen grej. Hitta ditt dig, hitta ditt dig. Hitta ditt sätt. Det är lätt som en plätt. Att kopiera straffar sig, de kommer att få tag på dig. Hitta ditt dig. Och när ni väl bestämt att sluta fula er, bege er härifrån och kom ej mer. Bege er härifrån och kom ej mer. För fasiken, vi blir aldrig av med dem! För fasiken, vi blir aldrig av med dem!